Jag har ingen aning varför. Det kan blocka upp min diagnos. Kan du hålla käft? Det här är inte klokt. Om du inte håller käften skär jag av din fot. Du har skrikit i en timme nu, men jag är inte alls farlig, nej, skojar jag. Ingen kan hindra mig nu ifrån att äta dig. Fast det skulle i och för sig vara gott med leverpastej. Men det löser vi, det är bara att göra pastej av din lever. Det vattnas i min mun, jag vill äta dig. Ge mig moves! Din fot smakade bra, saltig och god, precis som jag vill ha. Nu ge mig din hand, den ser smarrig ut. Och jag tycker du ska lägga av med ditt jävliga skyl. För om inte, så skär jag halsen av dig. Och det är säkert ont, så du borde passa dig. Men nu äter jag din arm. Nam nam. Jag ska bara ta en bild och lägga upp detta på Instagram. Jag har ingen aning varför. Alla är så rädda för mig. Det kan bero på min diagnos. Det kanske är för att jag är psykopat. Sitt, kan du sitta still? Snälla. Sitt still, jag ska bara äta din hand. Lyssna riktigt noga nu. Jag är du. Okej, kanske inte, men jag skulle vilja äta dig som jag åt Philip Winter. Eller vänta, är inte jag han? Skitsamma, och ge mig din hand. Jag kommer komma tillbaka till nästa år igen. Nästa år så kommer jag att äta upp din vän. Eller dig. Nu tycker jag att vi kan ta en refräng där igen. Jag har ingen aning varför. Alla är så rädda för mig. Det kan bero på min diagnos. Det kanske är för att jag är psykopat.